I det här videoklippet ska vi se på en förenklad metod av ekvationslösning. Och med förenklad så menar jag att vi kommer att istället för att sätta väggen då vi har addition och subtraktion så kommer vi att flytta termer. Så det är just den här flyttning av termer som vi ska se på. Så om vi har en ekvation som ser ut på det här viset, 5x minus 3 är lika med 2x plus 9. Så börjar vi med att fundera så här som vanligt att vi vill ha bort minus 3 från den här sidan. Och vi vill ha kvar då det här x:en här. Och istället för att sätta väggen och sätta plus 3 så tar vi och flyttar över den här minus 3:an hit till andra sidan. Så det börjar se ut så här. 5x är lika med 2x plus 9 och då blir det plus 3. Så här har vi en viktig regel att komma ihåg. Då vi flyttar en term från ena sidan till andra sidan så då kommer den också att byta tecken. Så att om vi hade minus så blir det plus. Och som minnesregel kan man ha till exempel att byter sida byter tecken. Och sen kan vi förenkla det här så att vi skriver 5x är lika med 2x och så 9 plus 3 blir 12. Och så gör vi samma sak med det här 2x och det sätter vi över till andra sidan. Och då blir det 5x minus 2x är lika med 12 och 5x minus 2x det blir 3x och det är då lika med 12. Och nu använder vi oss av väggen och tar och dividerar med 3 på båda sidorna. Det här motsatta räknesättet till multiplikation är då division. Så 3 gånger x för att få bort 3:an så tar vi dividerat med 3. Och då får vi att x är lika med 4. Att 12 delat med 3 är 4. Så där hade vi då det här första exemplet. Och om vi går igenom den igen. Vi flyttar över minus 3 till andra sidan. Så att vi följande steg har det så här. Och då det bytt sida så byter det också tecken. Så att minus 3 blir plus 3. Och så förenklar vi. Då har vi plus 12. Och så flyttar vi över 2x till andra sidan. Och då blir det minus 2x. Så att 5x minus 2x är lika med 12. 12 lämnar kvar ensam på andra sidan. 3x är lika med 12. Väggen och dividerat med 3. Så har vi att x är lika med 4. Om vi ser på det här andra exemplet. Så där ska vi göra på samma vis. Men här ser vi att vi har en parentes. Och det vi gör först vid ekvationslösning är då att vi tar bort parentesen. Så att vi gör så att vi får bort den där. Och som vi minns från förra videon så måste vi ta 2:an multiplicerat med 3x och med 1. Så att vi tar 2 gånger 3x och 2 gånger 1. Så 2 gånger 3x det blir 6x och 2 gånger 1 blir 2. Och det är lika med minus 4x plus 3. Och här då i följande steg så flyttar vi över 2:an hit till andra sidan. Och så kan vi samtidigt också flytta över minus 4x till den här sidan. Så det händer mycket på en gång där. Så nu följer man med och då blir det 6x och så har vi flyttat över minus 4x till andra sidan. Och då byter det tecken så att minus blir till plus. Så där har vi då plus 4x och lika med så har vi 3:an kvar där på andra sidan. Och så har vi flyttat över 2 plus 2 till andra sidan och då blir det minus 2. Och så slår vi ihop det här så att vi får 10x är lika med 1. Och då tar vi väggen. Och så för att få bort den här 10 gånger x,
så dividerar vi med 10. Och då får vi att x är lika med 1 dividerat med 10. Att en tiondel. En tiondel kan också skrivas som 0,1 på det där viset. Och här märker ni också att nu fick inte vi ett heltal som lösning, utan vi fick ett bråk. Eller då kan man också skriva om bråket som ett decimaltal. Så lösningen behöver inte alltid vara ett heltal, utan kan också vara ett bråk eller decimaltal. Den där ska vi också sträcka under, det där svaret. Så, få bort parentesen. Sen flytta termer. Flyttning av termer, och det gör vi då här i det här steget. Och då minus 4x hoppar över till andra sidan. Så då byter det från minus till plus, så att vi har plus 4x. Och då plus 2 flyttar över till andra sidan, så blir det minus 2. Sen så slår vi ihop det här så att vi får 6x plus 4x blir 10x. Och 3 minus 2 blir 1. Och för att få x ensam där så dividerar vi med 10, eftersom det är då motsatt räknesätt till multiplikationer. Och x är lika med då en tiondel eller 0,1. Det här är då samma sak.